Tjena folket och välkomna tillbaka ska ni vara till ännu en ny helg här nu då i mitt liv. Nu kör vi! Hej då grabbar! Jag tänkte att jag ska ta och åka till, eller gå till Tribe här nu bara lite snabbt innan jag ska åka till Nordstan och träffa Jenny. För att jag är jätteanfört nu för att jag har gått upp i alla fall strapper. Jag har ju de här ringarna och det har säkert sett det för jättelänge sen att jag köpte de här för jättelänge sen. Och jag har använt dem typ några gånger sen det. Men jag har ju blivit såhär väldigt mycket för guld nu. Så jag var hos Tribe nu för inte så länge sen och frågade om jag kunde köpa sådana fast guldigt istället. Men det finns inte. Hon sa liksom att det inte skulle gå att få tag i det för att det finns inte på marknaden typ någonting. Jag vet inte kanske det gör, men jag tänker inte så att det är ändå ganska ballt att ha silvrigt. Men jag har tappat bort kulan till den andra ringen då, typ ett andra ö, så det är därför jag bara har här nu. Så tanken är att jag ska försöka fixa det nu då, alltså gå till Tribe och kolla om typ om de har några extra kulor som jag kan köpa eller om jag måste köpa helt nya ringar eller så. Får bli lite lunch här då på Veivei, om ni är förvånade, med lite rå geje här. Och det är jättemånga som frågat vart det här ligger någonstans nu efter jag har ätit här sedan många gånger, och det ligger i Nordstan i Göteborg. Ja, så här liksom så här, i Nordstan så här på övervåningen så här. Det finns rulltrappor i mitten av Nordstan, om ni åker upp för dem och liksom går in här så ligger det här. Nej, men hur nice. Det var ju skitnice. Det var inte så farligt dyr eller? Vad kostar det? 249. Det är ju skitsnyggt. Vad ljuger jag nu? Så här klint, enkelt, passar till allting. Får vi se baksida? Det är skitsnyggt. Det är så. Så det är klart liksom att det är så här, det är ju mysigt att så här hoppa och så. Man tänker alltid innan man ska åka iväg och hoppa så här, nu ska jag åka iväg och hoppa idag, vad mysigt det ska bli så där. Men det går fan inte längre, så känner man bara typ så här att det blir typ lite mycket. Alltså jag vet inte, så mycket folk och varmt och när jag går runt. Ja, men alltså det är jättekul att köpa, men jag vet inte, jag typ uppskattar mer att handla på internet. Jag vet inte, det blir så jävla jobbigt att gå runt i stan. Ja, jag känner också så. Men du säger säkert, jag tycker det är rörigt i alla affärer, man hittar ingenting. Så åkte jag hem till Jay istället och bara mysa här på uteplatsen med bosingarna. Jenny har ju då så här, tappat ut pepparspray då på mobilen sin, så hon ska fixa det. Den är ny också, så det är bra jobbat tycker jag. Tappar den i glassen. Men det syns ju inte, Jenny. Jo, det gör det. Jag vet ju att det är pepparspray på det. Ingen annan ser det, men jag vet ju det och jag kan inte leva med det. Ja, så gör man så här, tar man lite sånt. Se om det fungerar. Nej! Försiktigt, försiktigt, försiktigt. Nej. Lika gärna ge upp, jag lika gärna kasta telefonen. Nej, jag lämnar tillbaka den då, fast jag får säga, nej, jag har inte råd. Nej, jag tror jag vill ha en ny telefon, för jag ser en liten blå fläck här. Jag vill inte ha den här längre. Nu har vi precis varit nere vid Landvetersjön och varit lite med vovarna här. Så nu ska vi faktiskt åka hem till mig och äta hamburgare. Mammas hamburgare. Så kan vi ska få smaka på dem. Rejäla grillade hamburgare. Ska vi visa det lite hemma hos mig? Ja, nu är vi på väg igen. Vi ska faktiskt åka till Ranberget. Ramberget, ja. Ja, vi ska åka till Ramberget och så ska vi köpa lite godis. Så ska vi åka dit och sätta oss. Och din mamma berättade för mig att på Ramberget så brukar de slänga ut folk förr i tiden när de blev för gamla. Nej. Ut över kanten slängde man dem förr. Fy fan. Ja. Vad är det här? Kan jag fråga? Ursäkta. Vet ni var man kan komma upp någonstans? Kan man, eller var man kan köra bil upp till Ramberget? Va? Det är så här att jag är ju taxi ikväll då, så jag ska åka hämta upp min första kund, patient tänkte jag säga. Nu då i Kållered, vi befinner oss just nu där på, och så har vi sagt att vi åkte till Masthuggstorget istället för, eller Masthuggsberget, för att det inte gick att komma upp på Ramberget. Det är jävligt tråkigt dock. Sitter vi här som några jävla luffare. Bara sitta med några jävla bilar, bara sitta här bara och kolla, gör ingenting. Kolla mina strumpor. Skämtar du eller? Kolla. Och jag såg det förut, men jag var inte förvånad, för det är ju ändå tomato vi snackar om. Ska de sitta så? Jag ser ut som en sån där, det ser det för gud typ. Ja, men ska de sitta på insidan och sätterna? Ja. Ja, då, nej. Ja, vad gulligt. Nej, jag menar att de ska sitta utåt. Nej, vad söt det här var.
Jag går runt så här. Det blir lite omväg pojkar, men ni kommer fram med innan en kort. Det är lugnt, det är roligt att åka bil med er. Ja, det är bra. Alltså jag vet inte ens om så i fallet, men om det nu är så om det är så att jag filmar lite så här osammanhängande och så här lite igår, så ber jag om ursäkt för det, men det är bara för att det var lite jobbigt igår så här, i privatlivet, så det kan bli lite så här suddigt när man bloggar, för att man ibland bara inte pallar med det typ och typ inte riktigt tänker som man brukar. Bara så att ni vet om det liksom, jag tänkte att jag vill ändå inte ge upp hela helgvloggen, för att idag ska jag åka iväg på riktiga jävla skojsigheter. Så jag ska åka upp och hämta Jenny här nu, och mamma ska jag också med, men hon är inte färdig än, för hon har ju lite det här med att passa tider. Så att jag åker upp och hämtar Jenny nu, tänkte jag, så kan vi bara vänta sen på att liksom mamma ska bli färdig. Helvete så. Så. Ska jag lägga den här bara? Bara slänga in den. Lite Nocco och lite blåpad och... Har du Nocco här i också? Ja. Lite blandning där, fitness, bara för att jag ska få bort ångesten när jag ska dricka. Mamsen är ju en timme, eller hon är snart en timme försenad. Så jag ringde till henne och frågade om vi kunde åka till ICA medans vi väntar på henne. Och det kunde vi, och så bad hon oss köpa med då lite tajs då. För mamsen är ju den som alltid är sönder sina. Och alldeles nyss så var pojkarna med om en nära döden upplevelse. För jag började köra iväg bilen när bagagen var öppen. Och så var det var inte en jävla sån tuta heller. Jag bara hörde så här, fan det är någonstans som är öppet, och så säger så här där fram på displayen att bagaget är fan öppet och hundarna sitter ju där bak. Hur fan vad hemskt. Jag menar, hade vi åkt ut motvägen, hoppas jag fan att de hade tittat. Vad ska jag släpa? Jag har 7 par skor med mig. Varför har du 7 par skor med dig? Och jag hade hundar där borta. Kom. Man ser inte vad jag gjorde förut, alltså helt ärligt talat, när vi stod här och väntade på dig, ja. Sen bestämde vi att vi skulle åka till ICA, ja. Och då hade vi öppen bagage, jag körde iväg bilen med öppen bagage när Anton och Tyson satt där i. Men det som orar mig mest är att de bakom inte tutade på oss. Nej, de på och det är ju deras fel. Ja men, vad fan, man kan ju säga, de satt bara och flabba. Man tycker säkert att det var asroligt, det hade jag säkert. Nej, jag hade kanske tutat. Ska vi köra ut med Tyson? Nej grabbar, här ska ni få vara här då till imorgon när vi kommer hämta er igen då. För planen var egentligen från början att det bara var Tyson som skulle vara här. För jag tycker ju jävligt kul att ha med Anton. Men ändå såhär, om man tänker på det vi ska göra helgen, så är det nog roligast. Om man tänker för liksom Antons bästa, så är det ju roligast för han att vara här. För han älskar ju vara med och sådär. Men just på det vi ska göra helgen är det inte så jävla kul för honom att liksom bara ringa nu. Är ni två beige polare eller? God morgon. Varför du så pigg ut då? Mamsen får fan ta över nu, för jag pallar inte med. Jag åker inte köra mer. Vi är framme om typ en timme ungefär. Vad är GPSen? Vad ska vi? Åh! Oh, det var fan smart! Så vill jag också ha. Var du köpte den då? Biltema på tjänst. Vid Valbo svänger bilarna av söderut. Och Anders Eklund visar vägen. Vad hände? Jag ska kissa. Tills nu. Men vad fan händer nu? Vi är här nu på något jävla ställe, är det ful eller? Jag är ful, ja. Något jävla ställe, jag vet inte, alltså, helt ärlig, jag vet inte vad det är vi håller på med. Jag bara hänger med i svängarna, men det är trevligt. Och vi är i skogen nu och vi har kommit till det här stället, för det är dags för fotoshoot. Och då har vi kommit till det här. Kan du få förklara bättre, mamma? Nu ser du en sån här retromack som han har byggt här på sin tomt. Ja, så här. Det är ju hur cool som helst. Jag lockar billig grej då, så att mamma ska fotas här nu. Och jag tycker det alltså det är fan vad ballt att man, varför gör inte ut så här hemma, så att det ser ut så här hemma liksom i köket. Hur ska jag bygga en sån här utan, vi bor ju lägenhet på lilla bakar, tack ska du ha. Ja, då är det fest helt enkelt, man sitter här med grabbarna. Det är tvåan, nej, två, tre. Hallå. Hej. Hallå. Ja, jag förstår. Fan, hallå. Hej. Och man raggar bil då. Tycker ni om det? Nice. Jag tycker om det. Det ska ha en sån. Kolla vad härligt det blev nu när man så här tog bort taket på det hela och bara kan så här cruisa. Det här är ju skithärligt. Hallå! Luktar lite, man blir helt hjärndöd. Det är dessa grejer. Fimil! Får du dricka idag? Åh jävlar, vad är det här? Det där är ingen. Nej men det är fortfarande en egen bil. Det där gillar jag, det där är Beverly Hills. Alltså kolla vad jag precis fick, de har sprungit efter bilen alltså.
Jag älskar er två. Tack så jättemycket. Ja, hejdå. Nu är det så här att jag och Camille letar efter toalett här i Traunhaus. Ja, du kan inte börja vlogga när du håller kameran nere så här. Nu ska du börja vlogga. Nu är jag och Camille på väg och letar. Nej, men hallå, hotellet är ju här. Gå till Ica. Nej, men han sa ju faktiskt hotellet, Morgan. Camille, Morgan sa hotellet. Vet ni var hotellet ligger, killar? Vad hittar man det för håret då? Jag var inne på ansiktet. Det är fina snapchatgubbar. De är riktigt fräscha. Ja, det är likt dig ju. Mm. Skitnytt. Hela gänget. Alltså jag hade skitkul igår. Jag tyckte det var asnice. Alltså jag har nog inte så här lite grann raggar i mig. För att alltså så här, jag tänkte visst, det var inte så att jag trodde det skulle vara tråkigt. Men det var ändå, det var mycket roligare än vad jag trodde att det skulle vara. Alltså det var så här, det var över förväntan. Och det var jättekul för alla var så trevliga. Och liksom så här, så jävla kul att bara cruisa runt. Så att nu tänkte jag då att jag ska hitta en kompis som har en sån bil så jag kan åka och cruisa med någon gång. Vad är grisarna? Huh? Vad är de då? Är de inte ute i solen eller? Anton! Det är nu när Anton har halsband och det här kopplet istället för selen och det är så här rullkopplet som vi brukar ha. För jag glömde bort det nämligen nu hemma hos Mikael, så att vi har liksom bara, jag har bara varit hemma nu och duschat och kom, kom, jag kom där. Har bara duschat och bytt lite kläder så att vi ska åka hem till Dennis nu och ja. Och jag har blivit helt alltså besatt av att lyssna på poddar nu, så jag ska så här göra det igen nu i bilen när jag vet om att det är jättestökigt här. Jag ska städa upp det här. Imorgon tänkte jag. Jag ska käka lite mat nu. Det blir bara lite så här goda toast med köttfärs i faktiskt. Jag bara säga, jag har köttfärs fetisch nu. Har jag fått senast tiden. Det är så jävla gött. Det är två. Vet du vad det här är? Det här är en hundleksak. Nej, det är det inte. Det var den vi beställde på Wish. Släpp den då. Det är ingen bild direkt. Ja, men gå bort med. Kom Anton, kom. Kom med Anton. Kom här, kom. Kom. Men att han kom hit en kukunge. Kom. Att han kom. Kolla på min dildo nu. Din dildo. Så jävla knasig hundleksak. Alltså ni tog kanske att det här är innan blandad. Men det är en leksak och andra tycker jättemycket om den. Att man har fått sin första p-bot. Det här är ändå helt otroligt. Det var, så här, alltså det var bara ett slarvfel av mig. För att jag, så här, när jag står här med bilen så köper jag så här parkeringsbiljett via en app här då. Som jag tänkte så här, var check och bara ja, jag ställer bilen. Och så liksom, ja, fixar jag det när jag kommer upp till den. Så glömde jag av det och så tänkte jag bara, alltså, typ en timme efter så fixar jag det. Och sen så går jag ner nu när jag går ut till Anton och ser att jag har fan fått en bot alltså.